Jag har blivit ombedd att presentera mina bloggar och det gör jag för att jag hoppas att ni kan ha nytta av dem. För ett bra tag sedan så började jag samla på en massa länkar och tips som jag fick. Och jag samlade på en massa olika ställen. Det var länkar och det var i Word-dokument. Och jag kände att någonstans måste jag samla dem. Och då började jag att samla dem på olika bloggar. Och den här bloggen som är här, som heter annelisenaste.blogspot.com. Där har jag samlat tips som handlar om datorer. Jag tänkte att jag skulle bara visa hur jag har lagt upp den för att ni lätt ska kunna hitta om det är så att ni vill använda den här bloggen. På vänster sida i den här länklistan finns massa länkar kring att hitta bilder, foto, redigera foto till att börja med. Lite längre ner kommer att jobba med ljud och musik. Ännu lite längre ner handlar det om film och sen att spara och samarbeta. Och sen socialt blogg och så kommer det en massa andra verktyg att använda. Massor med bra länkar som jag hoppas att ni kan ha nytta av. På höger sida har jag samlat bloggar som jag följer och jag hämtar tips ifrån. Och i mitten finns ju då mina inlägg med de nyaste sakerna som jag lägger ut, nyaste saker jag har hittat. Det var datorbloggen. Sen har jag en blogg där jag har samlat apptips. iPad-appar. Sidan heter annelisappar.blogspot.com. Alla överst ligger länkar till andra apptips-sidor. Och mina inlägg ligger på vänster sida och höger sida finns då apparna sorterade. Antingen ämnesvis eller annan nytta man kan ha av dem. Pedagogiska appar. Jag samlar inte på mig appar som jag tycker att man inte har nytta av i undervisningen. Och den tredje sidan är min klassblogg. Och den kanske man inte har så jättestor nytta av om man tittar liksom på inläggen. Det är klart att man kan få inspiration. Men det jag har gjort här är att på vänster sida har jag samlat de program som jag använder tillsammans med barnen. Och jag vet, jag har klagat här tidigare på Teachmeet att det handlar om barnhögstadiet. Men jag har klass 2 och det här är de program som jag har använt med små barn, fungerar bra med yngre barn. Dels har jag samlat de program jag använt med barnen, men jag har också samlat de program som jag har använt för att skapa den här bloggen. För att få ut bilder, ljud, video och så vidare. Och den sidan där jag nu säger den heter annelisesola.blogspot.com. Den sista bloggen, klassbloggen, är då för årskurs 2. Men de andra sidorna spänner sig över alla åldrar.